När jag hade sett filmen Så som i himlen så var jag så berörd och jag kunde inte riktigt släppa det. Så för 10 år sedan tog jag kontakt med Kay Pollack och kände att det här skulle väl bli bra som musikal. Vi pratade om vi skulle använda oss av samma cast. Det har ändå varit uppe. Musikal och film är helt två olika universum som har helt olika uttryck, helt olika element. Och casten i filmen var magnifik. Och den här casten vi har för den här föreställningen tror vi är precis lika bra fast för musikal. Jag vill att vår publik ska känna sig berörd, att det har gått rakt in i hjärtat. Att det är manuset och den musiken och det som är tänkt so far. Man får frys. Ja, gåshud. Ja.